Programmet presenteras av MBF, Mälardalens bostadsrättsförvaltning, Intersport och Maxi Hella. Välkommen till Sportsoffan på TV021 där vi i det här programmet möter Västerås Irstads damer. Vi pratar om speluppehållet. Vi ska komma lite in på lagbygget framöver med lite glada nyheter. Och vi pratar kommande matcher mot Skara och Hejd. Då önskar jag välkommen Miriam, Victoria och Frenne. Tack. Jag tänkte vi skulle börja prata lite om speluppehållet. Nu har vi haft lite ledigt ett tag. Frenne, hur har ni använt den här perioden som lag? Vi har varit lite lediga. En vecka åtminstone tror jag vi var helt från varann. Det kan vara skönt det också för att koppla av lite. Sen har vi tränat ganska hårt fysiskt och dragit ner lite tempot på handbollen. Och sen har vi försökt växla ju närmare den här omstarten vi har kommit, att träna lite mindre hårdfys och lite hårdare tempo på handbollen. Så att, vi har försökt lyfta oss en nivå. Miriam, har du hunnit få med dig någon EM-handboll eller har det varit, bara varit fysisk träning i den här perioden? Jo, det är klart man har tittat på EM. Det är jättekul att få lite inspiration och kolla på de bästa spelarna. Såklart. Sen har vi ju tränat lite själv också, tagit hand om kroppen och slipat på små detaljer. Det finns lite detaljer att slipa på, även fast man är bra etablerad elitseriespelare. Ja, det finns alltid. Victoria då, har du fått titta på någon handboll eller har du också bara kört hård fysisk träning? Och... Nej, det har varit mycket handbollstittande här. Ja. Vad konstaterar ni då? Sverige lyckas inte riktigt bra, men rätt lag vinner ändå? Ja, då är det jag vinner, tycker jag. Ja. De har ju vunnit brutalt. Ja. Känner vi nu att vi är klara för en vårsäsong efter lite uppehåll och avslutar nu med en hemmamatch då i och för sig? Ja, det tycker jag. Vi är där vi vill vara. Sen är det lite svårt om man inte har spelat nu på en månad, lite vart man står så. Vi spelade mot Boden förra veckan och det var väl lite knackigt för bägge lagen. Mm. Så att, ja, det ska bli spännande att se hur vi kan hänga på imorgon och se vad vi får till. Kan man vända det här speluppehållet till något riktigt bra och positivt ändå, även fast det är en månads uppehåll? Ja, alltså det är alltid bra att få laga lite sargade kroppar och bygga upp en fys lite extra. Det här uppehållet, det har ju varit uppehåll nästan varje år nu, sista åren. Så att, tar man vara på det här på ett bra sätt så blir våren, ja, man är bättre förberedd för den långa säsongen om man säger rent fysiskt. Känner ni också att Victoria till exempel att det här uppehållet har... Det är viktigt och behövligt för er som spelar. Ja, gud ja. Man känner ju i kroppen att det tar rätt. Det tar ju. Ja. Så det är behövligt. Ja. Väl använt paus i spelet. Vi kollar lite framåt lite senare. Och konstaterar bra kämpat. Vad säger vi om första halvan här nu då i säsongen så här långt? I och med att vi avslutade med två segrar, Sävehof och Eslöv, så var det en positiv ton på hela första delen av säsongen. Mm. Jag tror att det var väl ungefär vad vi hade hoppat på. Sen att vi tappade någon poäng mot något lag vi inte hade önskat, men tog poäng mot Sävehof, så jämnade det ut sig lite. Så att vi ligger väl där vi har hoppats. Så har vi några viktiga matcher nu i vändningen som kommer att avgöra lite hur pass vi kan gå till slutspel eller inte då. Men nu är nöjd med totalinsatsen? Absolut, absolut. Vi har tagit större steg än vi hade kanske vågat hoppas. Mm. Positivt och bra känsla inför vårsäsongen. Mm. Tack. Frenne, du har ju inte bara en tränarroll i det här laget. Du är även sportchef. Ja. Och du har ju spenderat en hel del tid i det här speluppehållet och varit sportchef också. Berätta lite, vad har du gjort och vad har hänt? Alltså, jag har en arbetsgrupp som jobbar tätt med mig, som har jobbat hårt hela hösten egentligen. Men någonstans där i november hade vi väl en liten lägre intensitet på det arbetet och fokuserade väldigt mycket handboll. Innan säsongen jobbar vi ganska hårt, men nu har vi under uppehållet jobbat mycket med spelarsamtal och utvärdering och hur vi ska gå vidare. Och även börjat då med avtalsförhandlingar och försöka bygga lite trupp inför nästa år. Mm.
Så det är en liten balans att jobba med det som är här och nu och lite framåt kan man väl säga. Men det är roligt. Vi jobbar jättebra i den här gruppen. Vi har jättebra personer där som verkligen backar upp på alla sätt och vis. Så att, ja, det är kul. Och det har resulterat i att vi idag kan presentera 3 stycken förlängningar. Ja. Vi kan väl börja med Irma. Irma Skött förlänger med Västerås Irsta. Ja, hon skrev på idag. Började pratas vid för någon vecka sedan. Hon trivs jättebra i föreningen. Vi trivs jättebra med Irma. Det var väl inte meningen att hon skulle ta en sån första keeperroll som hon har gjort. Hon har gjort det fantastiskt bra. Verkligen bonus. Lugn och trygg person. Vi är jättenöjda och vill fortsätta utvecklas med henne. Ja, jätteroligt att hon ville satsa på ytterligare minst 2 år. Då, så. Mm. Och vi följer upp Irma med Victoria som nu förlänger också med Västerås Irsta. Vad säger Victoria om sin förlängning? Jo, men det känns bra. Danne, vad säger du om Victoria och hennes framtida roll i det här laget nu i och med den här förlängningen med Victoria? På något sätt så när vi såg över hur vi skulle börja se inför nästa säsong så har vi tittat lite på att bygga någon form av centrallinje i det med målvakt och sen bygga framför från mitten och utåt kan man säga. Och där är Otte oerhört talangfull och fortfarande väldigt mycket kvar att utveckla och jobbar hårt på varenda träning. Och känns som någon vi kan verkligen, att vi tillsammans kan komma väldigt långt med hennes handbollsspelande de närmaste åren och det var givet att vi ville försöka få Otto att stanna. Mm. Känns det som att du har mycket mer att ge och mycket att utvecklas i den här miljön, Victor? Ja, och det känns som att det kan bli bra också. Så att... ja. Och vi toppar ju Victoria här nu då med en tredje och det är ju du, Miriam. Vad säger du? Ny förlängning, du är ju trogen och varit i Västerås Irsta och Irsta i många, många år. Hur känns det nu att veta att du kommer att fortsätta även i samma trupp och i samma lagbygge? Det känns jättekul. Jag är jättenöjd. Det är ett jättebra val att skriva under. Jag är väldigt nöjd med både laget och sättet föreningen jobbar på. Trots de omständigheterna som var förra året, det var lite struligt, tycker jag att det har gått jättebra. Och jag tycker föreningen lyckas få ihop laget jättebra och han lägger allt upp en bra plan. Så att det känns toppen. Ja. Hur tänker du kring Miriams förlängningar också? En trogen spelare har varit ett bra tag för föreningen. Ja, men lite samma sak där. Centrallinjen är lite säkrad med de 3 vi har börjat med att förlänga nu. Det är rätt mycket jobb kvar kring att fylla på. Det blir svårt att spela med 3 spelare. Men Miriam har verkligen tagit steg framåt. Hon har haft problem med kroppen och hälsan kan man säga några år. Men vi har hittat lite mer balans och hon har hittat vad som fungerar och inte fungerar. Och verkligen tagit stora kliv den här hösten. Både på plan och som ledare utanför om man säger. Så att, det känns jättespännande. Bägge dessa kommer att spela stor roll framöver i laget på sikt. Kanske inte lika mycket alltid här idag och här och nu. Men vi tror stenhåll på de här i framtiden. Jag misstänker att vi kan kanske komma in på det här också lite senare. Med ännu fler spelare som skriver på. Det är väl en förhoppning i alla fall. Ja. Ja. Är det här nu början på det framtida lagbygget och framtida elitlaget som ska representera Västerås Irsta och Västerås i elitserien? Så är det. Då önskar er 2 och Irma som inte är här då grattis till förlängningen. Tack så mycket. Vi ser fram emot. Det är väl oss du ska gratulera egentligen som klubb så att ja, vi är tacksamma att de vill köra vidare. Vi ser fram emot vad det här kan leda till. Mm. Tack så mycket. Vi har ju då en match vi behöver spela nu innan vi får ta lite jullevitt. Vi har Skara hemma som onsdag imorgon. Stämmer bra. Vad tror vi om den matchen på hemmaplan? Det är alltid lite, som sagt, som jag nämnde tidigare, lite läskigt när man möter ett lag så här efter ett uppehåll. Men sett till att vi ligger där vi gör och Skara ligger där de gör. Och vi har hemmaplan så ligger ju pressen på oss att gå ut och göra vårt jobb och försöka komma ett steg närmare slutspel. Men det ska spelas om och Skara ett riktigt krigargäng så att det kommer bli tufft. Vi vet inte riktigt vart vi står heller just nu. Så att, ja, det är lite spännande och läskigt samtidigt. Det är lite häftigt det. Ja. Miriam, hur känner du? Krigarmatch till tränaren.
mycket. Ja, jag tror att det är väl nästan lite lika som efter Savov-matchen. Att man får inte nöja sig bara för att vi ligger före Skara i serien. Utan det är jätteviktigt att man tar alla fighter och verkligen går in hårt för det. Mm. För det kommer de med. Victoria, vad känner du att du behöver fokusera för egen del för att kunna leverera här mot Skara imorgon? Men det är väl att fokusera varje minut hela tiden och inte tappa det. Mm. Och med det fokuset, vad tror vi om matchen imorgon? Kan vi gro hem den och ta hem de här poängerna i sista matchen innan jul? Det är vår förhoppning att inför rätt stor publik imorgon i och med att det är ungdomsavslutning också verkligen prestera en så pass bra handboll att vi har med oss 2 poäng över julen. Det är det vi gör allt för imorgon. Peppar är lite extra, Miriam, och ha mycket stöd på läktaren. Skulle du bli 800 eller mer imorgon? Känns det extra på planen? Det är ju jätteroligt. Man lyfter ju flera nivåer. Så fort allting liksom lyfts ju, allt förstärks när man gör någonting bra. Och så det är hur härligt som helst. Mm. Vi följer upp Skara-matchen nu med en bortamatch mot Hejd och sen hemmamatch efter nyår. Mm. Vad kort tror vi om de 2 matcherna? Ja, det är lite speciellt också, men just det blir nästan lite slutspelskänsla över när man möter samma lag, 2 tätt in på varandra. Hejd har ju haft ett uppehåll med, nu kommer de ju också spela innan jul här, så att vi har ju satt oss in i Hejd, hur de spelar lite grann, men framförallt kommer vi se lite den här matchen de spelar nu och vad de har jobbat med under uppehållet. Så att, det är ett lite annorlunda lag, det påminner lite i oss, spelar lite enklare och ganska hänsynslösa mot sig själva. Och överraskat på ett väldigt positivt sätt i serien. De släpper inga gratispoäng till några. Så att, ja, det kommer bli ett väldigt fysiskt spel och väldigt mycket inställningsfrågor i de matcherna. Det är det alltid, men extremt mycket i de matcherna tror jag. Skara, om man ser jämför lite mer förnuliga, spelar lite mer lite andra rörelser, lite annan typ av lag. Så att, ja, det är verkligen stor skillnad på dem. Så att, det är också roligare nu när det vänder här. Även om det är samma lag Hejd 2 gånger så ska Skaras också möta innan ganska kort tid. Så att, vi tar det tråkiga en match i taget, men Skara nu så får vi titta på vad Hejd gör i sin senaste match här. Så. Mm. Men även med de framgångar vi har haft idag med att slå de bättre lagen i första halvan av den här säsongen. Mm. Kan vi ta med oss det som en spårare i det här att vi kan fortsätta leverera? Alltså när vi är bra är vi bra. Mm. Det gäller bara att vara, liksom, göra det vi gör som gör att vi spelar bra hela tiden. Och inte bjuda på något så att de andra får ett litet lillfinger att börja dra i. Då kan det hända andra saker. Så att, vi är oerhört laddade inför det. Det ska bli jätteroligt att köra igång igen. Vad tror du då, Miriam? Vad kan vi leverera med resultat i morgon i Moskva? Alltså går vi in fullt och alla kör allt, då tror jag att vi kan vinna över dem. Men vi får absolut inte ta någon seger i förväg. Det funkar inte alls. Hur många vill ni med i så fall? Ja, det där kan jag inte gissa på. Jag vågar inte chansa. Då gör vi så här. Vi önskar er lycka till imorgon. Och jag önskar er en god jul och gott nytt år. Så ses vi här efter jul och nyårsuppehållet. Ja. Tack för idag. Programmet presenteras av MBF, Mälardalens bostadsrättsförvaltning, Intersport och Maxi Hella.